Tjena! Vi var lite seriösa. Är det årets höjdpunkt där? Ja! Om ni fick ha, om ni fick välja en speciell passagerare, vem skulle det vara? Dig! Kiosken är i Jönköpingsborg. När den kom glidande fram, lacken glas är svart och det syntes inte minsta spår av damm. Den såg ut som en demon, jag tänkte springa därifrån, men jag stannade kvar. Det var det värsta jag sett, en helt otrolig jänkikar. Från motorn hördes ett vrål, jag kände lukta metanol och någon skrek virat gas. Röken bara väller fram när dagskans bakten börjar slå. Var en äkta street machine.